rörkunskaper i termofysik från gymnasiet. Så allt som jag ska säga här, nästan allt, står i Ergofysik 1. En trevlig gymnasiebok i kapitel 7. Till exempel, vad är tryck och temperatur? Man brukar mäta det i tryck i newton per kvadratmeter, som kallas pascal. Och temperatur i kelvingrader. Men vad är nu tryck? Om vi tar Torricellis experiment från 1643, så tog han tummen, satte för ett provrör med kvicksilver och vänder upp och ner i ett litet kar. Då blir det en pelare, 760 mm kvicksilver stod kvar uppe i provröret. Varför rinner inte kvicksilvret ut? Så försök tänka efter, om du förstår vad tryck är, så ska du fundera och försöka förstå varför står det kvar så här. Var försiktig och ställer den här, man tar tummen, vänder på det, släpper, så kommer det att stå kvar en sån här pelare. Den åker inte bara ut. Varför? Ja, har du funderat ett tag på det, så är svaret att luften måste trycka utifrån. Luften håller uppe pelaren, så måste finnas ett tryck utifrån atmosfären. Om det skulle finnas liknande tryck här uppe, så skulle inte det hjälpa. Det måste alltså vara ett vakuum här uppe, i alla fall ett approximativt vakuum. Ordet vakuum kommer alltså från ett ord som är tomt på latin. Vi kan komma ihåg ordet vakant på svenska, det är ingenting där. Så det här experimentet tydliggör både att det måste finnas tryck i atmosfären, hur mycket det trycket är, vikten av den här pelaren kvicksilver, man vet densiteten på kvicksilvret, kan man räkna ut hur många newton det, man vet hur många kvadratmeter det här är i tvärsnittsarea. Och då får man att luften måste trycka med ungefär 100 kilonewton per kvadratmeter, som är ungefär 100 kilopascal. Och det här mängden tryck är alltså motsvarar alltså så här mycket kvicksilver. Så temperatur T, hur mäter man temperatur? Ja, vi kan börja med en vanlig termometer. Det står ganska mycket om det här i boken, så vi ska läsa om sen, men nu i gymnasieboken så står det bara att det börjar med en termometer. Och så kyler du någonting. Vi vet för gymnasiet att minus 273,15 grader kallas absoluta nollpunkten. Vi kommer oftast att prata om bara 273. Medan 20 grader brukar vi säga ungefär rumstemperatur. Så man kan införa en annan skala som alltså noll är det här. Så minus 273 är den gamla skalan. Celsius är 0 i Kelvin. Och 20 blir då 273. Om man har samma hack mätt här. Det vill säga en Kelvingrad är alltså en Celsiusgrad. Men hur kan det finnas en minsta temperatur? Betyder det inte bara att vi har något fel på vår kylutrustning? Kan vi inte bara kyla ner, om vi hade lite bättre kylutrustning, så vi kan kyla lite minus 274, kanske 275. Fundera lite på det. Så ska vi återkomma till svaret mot slutet. Och för att förstå tryck egentligen, så måste man inte förstå vad är luft. För det är luften som trycker på något sätt. Så, men allmänt, vad är gas? Ja, det har människor funderat på i årtusenden. Till exempel Lucretius sa i Omtingens natur, så sa han: solstrålar släpps in i en byggnad och skiner ljus. Du kommer att se en mängd små partiklar som blandas. Det har du säkert sett någon gång. Satta i rörelse av osynliga stötar skjuts mot större kroppar. Så rörelsen börjar från atomerna och når gradvis våra sinnen. Det vi ser i solstrålar flyttas av slag som förblir osynliga. I modern perspektiv så ska vi då sätta, kanske inte prata om vind för det blir komplicerat, utan vi sätter en glasbehållare just för att slippa vindpustar. Så sätter vi ett mikroskop utanför glasbehållaren. Och inne i glasbehållaren sätter vi en eld eller något som brinner, till exempel ett stearinljus. Och så betraktar vi rökpartiklar från den här elden. De går förstås åt alla möjliga håll, men vi betraktar en särskild rökpartikel. Då ser man att den studsar fram och tillbaka, så här precis som Lucretius beskrev. Och tittar man väldigt noggrant så ser man att den byter riktning nästan upp till en miljard gånger per sekund. Den här typen av rörelse kallas Browns rörelse. Upptäcktes av Robert Brown, som var en botaniker, 1827. Och läs gärna på det, om det på Wikipedia, Brownian motion. Så om du slår upp det så får du en bra bild av, väldigt snabbt, av just Browns rörelse.
Det som händer alltså då att den här rökpartikeln, vi ser ju inte luftpartiklarna, utan man sluter sig till att eftersom den här studsar omkring så här, trots att det inte är en vind, så måste det att det är pyttesmå partiklar, så är massa sådana som studsar mot den här rökpartikeln. Och de här är alltså molekylerna i luften. Och temperatur, vad är temperatur? Jo, temperatur är rörelseenergi hos de här luftmolekylerna. Faktum är att den kinetiska energin, en halv mv kvadrat, ges av en konstant, 3/2 gånger en naturkonstant som kallas Boltzmanns konstant, som är ganska liten EC-enheter, gånger temperaturen i Kelvin. Så det här är alltså joule per Kelvin, så gånger du antal Kelvin med Boltzmanns konstant så får du hur många joule du har. Och det är alltså rörelseenergin hos luftmolekylerna. För att få någon känsla för vad den kanske är, hur mycket hastighet molekylerna har, utan vi inte kan, det är ganska svårt att mäta direkt. Tänk dig en blixt här som låter och så rör sig ljudet i luften. Och ljud är ju en longitudinell tryckvåg som fortplantas i luften, som vi pratar om på vågfysik. Så luftpartiklarnas rörelse, deras rörelse här omkring i luften, måste vara minst så snabb som ljudet fortplantas i luft. Som är råkar vara 340 meter per sekund. Du kanske tänker att om du räknar 1001, 1002, 1003, så vet att ett åskväder är en kilometer bort, för det har gått ungefär 3 sekunder innan det tagit sig en kilometer. Och det är väldigt snabbt. Nu kan du räkna ut också från den här formen jag just gav, som står alltså i gymnasieboken, att om du vet hur tunga luftpartiklarna är, så kan du räkna ut hur hastigheten är hos dem. Som alltså var minst 340 meter per sekund och visar sig vara lite mer. Den här ekvationen bör du ha sett i någon form på, kanske på kemin. Tillståndslagen för en idealgas, PV lika med NRT. Det är alltså en gas i en behållare som hålls vid ett visst tryck i Pascal och ett visst temperatur i Kelvin. Så har vi en viss volym på behållaren V. Och vi har ett visst mycket av den här gasen. Det brukar man mäta i antalet mol. Mol kommer från molekyl. Så har vi en gaskonstant här. Du kanske inte har sett ett U på den här förut. Det är för att U står för universell. Den här kursen kommer att vara en massa andra gaskonstanter. Men just den här är den universella som har just det här värdet i de här enheterna. För ett exempel så stoppa in att du har en mol. Så löser du ut volymen, så får du att volymen av en mol vid rumstemperatur är 24 liter. Så tänk dig 24 liter gas. Om ni inte vet vad en mol är, om ni tar en känsla för det, så tänk 24 liter av en ideal gas. Vi ska prata mer sen om vad ideal betyder. Men det betyder alltså något som uppfyller den här gaslagen. På partikelnivå betyder en mol att man har Avogadros talpartiklar som är alltså 6 gånger 10 på 23. Om jag avrundar uppåt till 10 på 24 så blir det 1 miljard miljarder. Så många partiklar är det i 24 liter luft till exempel, ungefär. Sista de pratar om i gymnasieboken är inre energi och vad är egentligen värme, vad är egentligen temperatur när man pratar om energi. Och då gjorde James Joule ett experiment på det 1845. Så läs igenom det på hans biografi här på Wikipedia. Eller titta på en video om när man återskapar hans experiment för att få känsla för det. Den gjorde var alltså att ta väldigt väl uppmätt temperatur i exempel en vattenbad, stoppa in någon slags liten propeller eller vev och släppa en vikt för att kunna mäta tydligt hur mycket MGH, hur mycket energi har vi när vi släpper den här vikten från en viss höjd H. Då borde den energin enligt energins bevarande överföras här till vattnet. Man ska försöka göra det här väldigt långsamt så det inte blir så mycket turbulens här i vattnet. Men man ser i alla fall när man gjort det att temperaturen går upp. Så från att ha haft de här vågorna så blir det en svag temperaturhöjning som man alltså kan mäta. Det betyder att vattnet har någon slags inre energi. Och den här energin, MGH, har alltså övergått i inre energi hos vattnet. Temperaturen har stigit, inre energin har ökat. Senare kommer vi prata om lite mer om det här. Vill du ligga före så kolla gärna på Brown and Ratchett på Wikipedia. Ett annat exempel är på inre energi är, om vi utgår från Joules experiment, så tänker vi oss istället en luftballong. Om vi säger att den stiger 2 meter i sekunden, så har den, och så är det ungefär 100 kilo helium. Så försummar vi resten av massan, så får vi ungefär 200 joule.
Vi stoppar in i den här formen. Inte så värst mycket energi. Men om vi kollar den inre energin. En heliumatom väger 4 U. Om vi slår upp atomic mass constant. Så 100 kilo betyder att vi har 1,5 gånger 10 på 28 stycken heliumatomer. Enligt den här formen så blir inre energin då. Det är så många vi har. Gånger energin hos varje partikel. Då får en massa jol. Inre energin U är mycket större än yttre energin. Så betyder inte att när de här partiklarna studsar omkring här, borde inte det här röra sig bara på grund av det? Varför gör inte inre energin att ballongen rör sig? Utan bara den här vanliga 1,5 m² som är alltså en slags yttre energi. Och så var det den här frågan om minsta temperatur. Nu kan jag försöka besvara den. Absoluta nollpunkten är då partiklarna hypotetiskt står helt stilla. Man kan inte ha mindre energi än noll. Så förstår du att temperatur är rörelseenergi hos partiklarna, så förstår du att man inte kan ha mindre energi än noll. I ett laboratorium har man fått ner temperaturer till för väldigt få partiklar nanokelvin, men för stora kopparkärl kan man till och med få ner till millikelvin. Om ni kollar på den här sajten står det mer om det experimentet. Och den sista frågan kan vara väldigt praktisk. Du har en järngryta som väger 1 kilo. Ska koka upp 3 liter vatten på kokplatta med effekt 1200 watt. Hur lång tid tar det? Det är en uppgift rakt ifrån den här boken. Man kan slå upp järns värmekapacitet, den här konstanten C, på den här sidan om man vill. Och värme är alltså energi som mäts i joule. Vi ska prata mycket om det på den här kursen. Så värmen är, det man måste tillföra i värme, är värmekapaciteten gånger massan gånger temperaturändringen man vill ha. Sen till att avsluta lite matte. För att kunna jobba med så här mycket partiklar så måste vi ha lite koll på logaritmer. 10 logaritmen av 10 upphöjt till x är x per definition. Så 10 logaritmen av 10 upphöjt till 2 som är alltså 100 är alltså 2. Ln e upphöjt till x är x för ln är bara inversa funktionen till e. Det vill säga det är baklänges det som e upphöjt till x gör. Det följer härifrån att ln x y är ln x plus ln y. Och den här divisionslagen. Och att derivaterna mellan x1 genom x. Bara sett. Och prova gärna den här övningen. Till slut partiella derivator. Partiell derivator betyder bara. Betrakta andra oberoende variabler. Än den du deriverar med avseende på. Som konstanter. Så deriverar produkten x gånger y. Och y bara någon konstant. Så får du den här konstanten. Om du är tvärtom, du har x gånger y, det vill man sen på y, så får du x. För att kolla att du förstår det här, ta det här uttrycket r gånger t genom v minus b. Där t och v är oberoende variabler, b och r är konstanter. Och gör en partiell derivata med och sen på v. Det jag försöker säga här alltså bara, du kan göra partiella derivater om du kan göra vanliga derivater. Bara du tar det lite lugnt. Och nästa video blir om statistisk termodynamik.